Just det, bra Hanna. Försök att rida med stora steg igen och sen växlar du in till små steg och sen stora steg igen. Ta diagonalen också. Och så, ja, det är bra. Jättebra ridit. Och så stora steg fram igen. Och så ta diagonallinjen och gör det på neråt nu. På HVM. Bra Hanna. Titta vad du är. Och så rid med stora steg. Så ja, mer. Och så minska, små steg. Men ingen tult. Behåll traven, behåll traven. Bra. Och så lite... Nu växlar du igen på långsidan där. Så du får ett större gång i honom. Stora steg tänker du igen. Fram, fram, fram. Stora steg. Och så minska, samla, samla, samla. Men inte in i tult. Och sen fram igen. Så du stärker honom där. Jättebra. Bra. Och så minska, minska och så gör du en halt också vid något tillfälle. Och träna på honom och ställa upp parallellt på alla fyra. Minska. Ja. Ja, bra. Han är lite för isär men, och lite ovanför tygen. Men hellre det att han, än att han inte står still. Bra igångsättning där. Det är fint där. Ska du rida lite skänkelvikning där nere vid spegeln på hörnlinjen? Kanske? Bra, växla, växla. Bra. Ja då. Lite, lite rakare hals. Annars är det riktigt trevligt. Du klarar att hålla rytmen fint utan att han gick över i tult. Bra. Och så växla igen. Det ser jättefin ut i form. Hur känns han nu, Hanna? Han känns bättre nu, va? Han ser fin ut i handen. Ligger bra i handen. Ligger jämnt på båda tyglarna. Lite rakare hals, peta med pinnen. Låt han inte luta sig mot din skänkel. Han ska gå undan. Jättebra. Och så ta andra hållet också. Mm. Titta i spegeln. Bakdelen är inte med där. Ta en gång till där nerifrån och så peta till bakdelen att han går undan. För hjälper när du lägger en skänkel. Han skickar till honom en gång och sen lägg ner. Kom igen nu, gå åt sidan när jag begär det. Rytmen. Bra. Lite mer bakdel igen, eller hur? En gång till. Rytmen. Bra, bra. Mycket bättre. Gör så att du växlar. Du vill börja växla trav och tult. Det är jättefin trav. Känner du det, Hanna? Lägg volten där nere och växla trav och tult på volten där nere. Oj, hjälp. Vad gör jag? Ja, fortsätt tult. Gå på volten. Oj. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fortsätt. Bra. Fortsätt ett varv till på volten. Ja, och så in i trav på tygen. Jobba rytmen, rytmen, rytmen. Bra. Större steg. Ja då. Bra. Och så in i tult sen när du hittat ett bra läge. Försök inte ta upp nacken så högt när du går in i tult. Utan försök att ha honom lite lägre ner med nacken men ändå gå in i tult. Ja. 1, 2, 3, 4, 1. Där är jämnt. Så du har hittat rytmen. Bra.
Så det inte blir grisepasta. 1 och 2 och 3 och 4. 1 och 2 och 3 och 4. 1 och 2 och 3 och 4. Bra. Och så fortsätt i tult där. Och ja, du kan ta trav där då. Och sen går diagonalen in i tult nästa gång. Ta ett varv till i trav. Och så gå in på jättefin i traven där igen. Gå in ett, på diagonalen in i tult. Och verkligen försök att hitta fyrtakten nu. 1 och 2 och 3 och 4. Att det blir en ren, riktigt bra tult. Det är lite svårt när det är mjukt underlag här, men så, minska och så in i tult där. Hör du? Bra. Rid på det hårda så hör du rytmen, eller hur? Rid på det hårda igen och så gå ut, gå i tult innanför spåret. Här går du in innanför. Sen kan den. Sen kan den. Håll rytmen. Rid innanför. Bra. Och så in i trav. Öka på traven så han får lite flashigare gångarter nu när han har tultat runt där och tappat rytmen. Bra, så att han får ut sina steg och blir finare i gången. Och så går du in på nästa långsida innanför spåret in i tult igen. Försök ha ner nacken lite grann. Innanför spåret. Och så in i tult. Bra! Hör du? Och så in i trav. Bra. Och så ett stora steg igen. Jättefin. Känner du vilken bra rytm du hade där? Oj. Innanför spåret, rid hela tiden lite innanför nu, för det är där vi ska växla. Så, gå innanför, så du rider på det hårda. Och så försöker du gå in i tult nu igen. Och så nacken lite mer ner. Hitta rytmen på det hårda så du hör takten. Ta snett igenom banan, över banan som man ser. Fortsätt i tult. Fortsätt att vända i tult. Behåll rytmen i kurvan. Behåll rytmen. Innanför. Behåll rytmen och sväng över banan och behåll rytmen. Behåll rytmen. Sväng och fortsätt att rid. Hitta rytmen, 1 och 2 och 3 och 4, 1 och 2 och 3 och 4. Behåll rytmen hela vägen, samma takt och balans. Ner med nacken. Ja, det är jättebra. Och det är det du trav, flashy trav. Bra, flashy trav. Så han tar i med sina ben igen och får ut sina gångarter. Bra. Bra.